En riktig Lucia. På Lucia-dagen är det julfest på dagis. Ungarna ska vara utklädda och kvällen innan provar de sina kläder. Låt bli min ljuskrona! Jag ska prova den. Jag vill också ha en sån. Den lyser så festligt. Ska du ha vit klänning också? Äsch, stjärngossekläderna ser väl också ut som klänning. Men en sån här strut är inte alls lika festligt. Jo då, du är så söt så. Teddy har tomtekläder. Är jag bra så? Fin, fin, Teddygubben. De går tidigt på lussemorgonen, för de ska lussa några av vännerna före julfesten. Först går de till lille Skuff. Santa Lucia! Ett spöke! Har Bamse bakat lussekatterna? Ja, mamma han inte. Nej, jag vet hur hennes bullar smakar. Är de inte goda? Bara Nallemaja som luras. Jo, jättegoda! Om man sväljer dem fort och tänker på något annat. Skalman provar en ny uppfinning när de knackar på hos honom. Han drar i en spak bredvid sängen. Då öppnas dörren. Och ett rullband rullar fram dem till honom. Drar jag i spaken åt andra hållet kan jag rulla ut folk också. Det är ändå bättre. Alla flickorna på dagis ska väl vara Lucia? Nej, jag tror att vi ska välja en. Dumt. Det kanske blir du, Nallemaja. Nej, det finns så många söta flickor. Dummare. Vem är dum? Många. Alldeles för många. Man får lust att krypa in i sitt skal för att slippa se och höra. En annan gång ska jag berätta om vem Lucia var i verkligheten. Nu ska jag visa er en kort saga i min projektor. Det var december för många år sedan i jultomtens borg under norrskenet och den långa vinternattens stjärnhimmel. Fastän det hade så mycket att göra 11 dagar före jul hade de ändå lussefest. Dagen innan valdes Lucia. Jag vill vara Lucia. Jag med. Och jag. Och jag. Och jag. Du kan väl inte vara Lucia? Varför det? Lucia ska ha långt ljust hår. Du är brun och har svart hår. Det passar inte. Det spelar väl ingen roll egentligen. Jo, vi har alltid haft ljusa Lucior. Då bryr jag mig inte om det. Det är ju inte så noga heller. Tomtarna röstade på 5 Lucia-kandidater som alla såg likadana ut. Och en av dem blev Lucia. Lussefesten var tidigt på morgonen i stora matsalen som bara lystes upp av Lucias och tärnornas ljus. På den tiden hade de riktiga stearinljus. Det var mycket vackert. Ändå var det här sista gången i tomteborgen. Du förstår snart varför. Värst var det blåser. Det verkar nästan som om nordanvinden ville vara med på festen. Och plötsligt blåser ett av de 3 stora fönstren upp. Vinden sveper in. Den släcker tärnornas ljus. Men Lucia kronans fladdrande ljus tar tag i kransen. Va? En liten låga hoppar ner och biter sig fast i klänningen. Va? Hjälp mig! Vatten! Vatten! Jag hämtar er ägg! Jag också! Alla var upphetsade och förvirrade och den stackars Lucia skulle ha varit förlorad om inte. En tomteflicka sprang fram till Lucia. Hon rev av sig luvan och släckte elden i kransen. Hon slet av sig jackan och kvävde elden i klänningen. Vi blev lite brända båda 2, men... Jag vet! Du räddade mitt liv! Då gick det plötsligt ett sus av förvåning genom salen. Alla märkte det samtidigt. Trots att lågorna slocknade blev det inte mörkt. På något sätt var det ljusare än förut. Hon måste vara en riktig Lucia. Fastän hon är brun och svarthårig. Det är inte viktigt om en Lucia är vit, brun, röd, gul, svart, tjock, smal, lång, liten, fräknig, rödhårig. Det är bara viktigt om hon är snäll. Något snällt finns i alla, så därför kan alla få vara Lucia. Så mycket brukar Skalman inte prata på en hel vecka. Men det var bara en saga, va? Inte på riktigt. Inte verklighet. Ja, det var en saga. Men tänk om sagan är den riktiga verkligheten. Det ska jag tänka på idag.
Nu är det dags för ungarna att fortsätta till dagis. De som arbetar på dagis är nästan alltid kloka och förståndiga. Det är Måns och Mia också. Det är klart vi inte bara ska ha en Lucia. Nej, alla flickorna får vara med. Hurra! Jag vill också vara det. Du kan väl inte vara både Lucia och stjärngosse? Det kan jag visst. Om vi hänger glitter på dig kan det vara julgran också. Var är Kickan kanin? Har någon sett henne? Ja, vi mötte henne men vi inte komma hit idag. Varför det? Hon glömde säga till sin mamma så hon har ingen Lucia-klänning. Det ska jag fixa. Du? Hur då? Sluta upp med att lipa! Det är lätt för dig att säga! Ta mina kläder, jag löser tillräckligt. Nu är Kickan glad igen, trots att Nalle-Majas kläder är något för stora. Hon ser ut som ett spöke eller ett tält. Är jag fin? Oh ja! Du kan väl ta min struthatt och stjärnpinnen? Behåll hatten, så tar jag pinnen. En stund senare kommer föräldrarna och när de har sjungit för dem får de alla lussekatter. Sankta Lucia! Efteråt så är Teddy till Nalle-Maja. Du är alltid en riktig Lucia, syrran. Ja, det är du.